och välkomna ska ni vara till en helt ny Fortnite-video här på min kanal, Gott Folk. Kan vi ta och ställa oss frågan till Fortnite och Epic Games? Varför finns det bara de här två spelmodsen nu för tiden? Förr i tiden, de första 10 säsongerna av Fortnite, så fanns det alltid 2-3 olika game modes. Ni vet, Solid Gold eller bara explosiva saker, eller bara närfight, eller bara snipers, eller bara... Nu finns det ingenting längre, nu är det bara det här. Operation Knockout, Operation Knockout. I alla fall, nu skiter vi i det. Nu går vi vidare, gott folk. Vi kan hoppa in rätt in här på itemshoppen och så kan vi ta och köpa den här. Inte den här, men den här som har kommit tillbaks äntligen, när den här kommer tillbaks. Och än viktigare för mig är... den här rackaren som har kommit tillbaks. Tada! Det här vapnet, eller den här pickaxen, eller harvesting toolet, ser ut som den har tagit direkt från Game of Thrones. Den är sjukt fin. Ja, jag vänder den faktiskt. Så, klämmer vi den rackaren. Nu glömde jag, använde jag ens... Nej, det gjorde han inte. Gott folk, om ni vill supporta mig som content creator så kan man göra det. Chris Whippet heter jag där. Jajamän. Väldigt snällt av er, gott folk. Men det jag tänkte säga var att idag, gott folk, ska vi hoppa in i en solo. För vi ska hoppa ner och... Nej, vänta, nej. Vi ska kolla in i Battle Pass först här. För det finns en challenge här som Deadpool har. Som gör att man kan låsa upp hans ansikte. Och det ska vi göra idag. Tillsammans med ett par andra saker. Nu ska vi se här. Vi behöver bara göra en sak till, tror jag. Find Deadpools pool floaty. Och sen efter det, vänta nu, den kanske ligger här inne någonstans. Vi backar ut. Vi backar ut och kollar ifall vi hittar Deadpools floaty thingy. Jag brukar ju ligga på något ställe. Här är den. Pool party, nice. Nu kan vi gå tillbaka till folk och se vad den andra challengen är. Jag tror att vi ska dansa på hans hjärts faktiskt. Och när man gör det så låser man upp hans alternativa utseende, det vill säga hans ansikte. Och som jag sa i en annan video så måste man dessvärre här. Då låser vi upp hans ansikte. Nice! Då, gott folk, hoppar vi rätt in i en solomatch och så sticker vi ner och dansar på hans hjärts. Som jag sa i en annan video så måste man ha... Nej, sluta nu, Whip. Vi får inte ens byta till den vi köpte. Så ja. Vi kan ta hennes sköld också i och för sig, för den är rätt ball. Som jag sa i en annan video så måste man dessvärre ha Battle Pass om man ska kunna låsa upp Deadpool. Så är det faktiskt. En annan sak åt folk, det har kommit en jättestor update. Så detta blir ju en update-video egentligen. Det har kommit en superstor update igår till Fortnite där de la in ett nytt fängelse på Hajön. Sharky Island. Vi ska se vad jag har sett liksom. Så vi ska sticka dit och kolla på det. En annan sak åt folk som är... Som de la ut här om dagen, det är att de kommer förlänga Fortnite 2, säsong 2. De kommer förlänga den minst 2 månader till. Och sen gav de oss massa så här, men det här är bra att vi förlänger den för att då kan ni ha mer chans att låsa upp dittan och dattan och fanas moster. Men det är ju bara jättetråkigt att det inte kommer någon ny säsong, om jag ska vara helt ärlig. Nu ska vi upp dit, ska vi. Vi ska dansa på hans hjärts. Gud, vad långt bort det var. Ja, jag skiter också samma. Vi ska bara dansa så att jag får låsa upp den. Ja, det var mass... Det där var ingen dans. Där. Det verkar som att de också dansade, de som var här. Det låter som att de pratar spanska ibland. Agua! Så där som! Där har vi han! Han är... Vad ska jag säga? Han är inte jättevacker, han är inte. Men det är Deadpool. gud, hjälp mig. Style mask off. Då får vi nästan hoppa in och... Det här var tråkig musik. Pants camo upgrade. Noise. Ännu fler saker vi kan göra unika med henne. Jag tror vi hoppar in och köra en match med han såklart då. Locker. Deadpool. Nej.
Fan hände där? Edit. Utan. Kolla på den där då. Kolla på den där. Snart gott folk så kommer vi kunna få den vita Deadpool-dräkten. Ja då. Det får bli så här. Save and exit. Så där så gott folk. Då ska vi hoppa till... Sharky Island och kolla på det nya fängelset. Sen tror jag vi är klara med den här update-videon. Vad säger du då det? Ska vi se här då gott folk. Hoppar vi rätt ner till Sharky Shark och kollar på det nya fängelset. Jag kommer ihåg det riktiga fängelset back in the days. Jag kommer inte ens ihåg vilken säsong det var, men jag kommer ihåg fängelset. It was nice. Nej, men på riktigt dock. Jag saknar det faktiskt... Jag saknar när alla inte var så satans bra i detta spelet. Jag kommer dö här med en gång här. Jag kan aldrig hoppa på såna här områden som där mycket folk överlever. Jag är ledsen alltså, men jag var tvungen. I'm sorry man. Bra! Vart kom hon ifrån? Jag hörde inte ens det. Var det någon som hörde det? Vi tar och startar om här gott folk. Vi hoppar ner igen. Det är bara ett vapen. Är det här ett vapen? Är det här inget vapen? Det här är ett vapen. Ursäkta? Lagget, det är gott folk. Jag var inte beredd på. Ungefär lika lite som jag var beredd på den där andra förut. Den kom in med hagel och började skjuta på mig. Ja. Gud, vad arg du är. Är det här inne ska jag göra? Något som jag inte gillar med det här stället... Som gör att jag blir lite så här confused. Det är... Bra! Fan vad du fick ner mig där. Det är musiken som är här. Den är så jäkla hög. Jag behöver healing nu. Det där var jävla dumt faktiskt. Är de på taket eller? Spelare, jag behöver healing dock. Jävlar! Här då. Nej! Healing nu då. Gud. Nice guy! Hon är så stenhård! Sky är så stenhård! Där har vi ett lite bättre vapen för mig. Vart är Sky? Där är Sky! Du vet. Det är helt sjukt vad mycket, hur hon kan... hur stark hon är alltså. Vart är hon nu då? Är hon runt hörnet där eller? Hon sprang upp! Fan, kan hon springa upp? Där är hon.
Ja, där kommer hon. Jag dör. Alltså hon är så stenhård. Jag blir legit rädd för den här tjejen alltså. Ofta du ser mig här! Bra. Kom och rädda henne då. Kan jag snälla få träffa någonting? Tack. Gud, du vet. Ge mig den där nu. Jag kommer antagligen hitta healing här inne, va? Ah, ja, jag överlevde mer än en minut i alla fall, gott folk. Det är alltid något, eller hur? Hallå så. Det är alltid något, gott folk. Shit. Jag har ingen bygg, har jag. Helt insane. Helt insane. Vad är det för skitloot i de här då? Ha? Vad är det här du vet? Behöver jag något annat här eller? Fuck it. Orkar inte. Orkar inte! Jag vill bara överleva. Hallå så. Den här har vi tid att dricka faktiskt. Även om stormen kommer nu. Åh nej, öppna mig. Hopp! Han träffar inte ett skit. Gott folk! Vi fick kika in i nya fängelset, vi fick döda Sky och vi fick massa mytikvapen. Det är alltid något. Så, nu när vi har sånt här bra gear, då kommer vi garanterat dö. Ja, vi levelar upp i alla fall. Alltid något. Alltså gott folk, vi har ändå låst upp Deadpools ansikte idag. Vi har kollat in nya updater nere på fängelset. Vi har dödat Sky. Oj, här var utgången. Hej då. Vi har ändå fått gjort lite saker idag kan jag tycka. Eller, håller ni med mig? Ja, jag hoppas ni håller med mig. Gott folk, glöm inte att lämna fel tumme upp. Så klipper vi rätt till när jag dör här. I slutet på matchen. Han har en heavy det aset. Inte så roligt nu, va? Nej, jag kan misstänka det. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för den här videon. Vi förväntar oss 2500 tummar. Han överlevde i alla fall han. Åh gud, jag fick in 2 stycken headshot där. 75 på han. Jag hoppas att du sticker ner och hämtar mina saker nu. Som jag dog. Det där var den enklaste killen hon har fått i hela sitt liv. Han hade ingen HP kvar. Nej, kolla! Kolla! Och den här hade jag vunnit om inte jag hade failat. Gott folk. Man måste ta sånt ibland. Såna här matcher kan vara lite roliga att fejla på också. Det är helt okej. Som sagt, glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera, prenumerera, kika in morgondagens video så ses vi där. Ha det bra nu. Hej då.